Bilvårdsspecialisten i Umeå. Bilvård på riktigt. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Slask, storm och kyla. Känslan är att det inte var någon ordning på vädret i länet på sistone. Men enligt SMHIs forskare så är det inte något onormalt. Det tillhör normalt att vädret då varierar från vinter till vinter. 2500 ex av tidningen Dick Manouche försvann från Karlskyrkan i Umeå som har till uppgift att dela ut tidningen till romer. Kyrkan försökte då få till ett säljstopp för att få kontroll över situationen, men utan att lyckas. Enligt uppgifter till VK har tiggare sedan dess tvingats köpa buntar av tidningen istället för att, som det är tänkt, få dem gratis. Imorgon inleds den omfattande rättegången mot Coop Nords förre informationschef Kjell Edlund. Han misstänks för 32 bedrägerier och det handlar både om att han har köpt och hämtat ut varor som Coop Nord har fått betala. Edlund själv har nekat i större delen av åtalspunkterna. Niondeklassare i Umeå fick sig idag en lektion i hållbar konsumtion. Under workshopen, som var en del av projektet Stilmedveten, fick ungdomarna testa att göra om gamla t-shirts till moderiktiga plagg. Och hetast just nu är storumanbon Daniel Byström, som blev en halv miljon rikare när han skrapade Triss i TV4 i morse. Mer om det som jag tagit upp i VK100 här idag och längre inslag, det hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!